Varmt. Jättevarmt, slippigt. Välkommen till Rom, ska vi säga. Mm, välkommen. Nu är vi, vad heter nu igen? Fontana di Trevi. Det var rätt mycket folk som ni ser, som vi ser det här. Och vi har slängt mynt. Yep. Det gjorde du. Jag gjorde så. Det slängde mynt, ja just det. Precis. Precis, för lycka då. Som du klappar kungen på den tjuren. Ja, exakt. Och det är varmt, som vanligt. Riktigt varmt, det är klippigt. Håret fastnar i nacken liksom, men det är mycket folk. Jag trodde det skulle vara lugnt nu, den här tiden säkert. Nu är ändå klockan 9. Yes, så är det. Se om man får en sista bild på det här. God morgon, andra dagen i Rom. Nu sitter vi på en sån här sightseeingbuss. Åker runt lite. Och det är varmt igen. Många grader här nu. Det stod 41 på en skylt, men det måste ju vara i solen. Det är säkert kring 30. Och nu, jag är taggad på att se. Vi får se när vi kommer hit. Det är inte så mycket. Det är så mycket kyrkor och grejer. Man kan inte hålla reda på allt. Vi kollar se här. Coliseo, Foro Romano, Colle Palatino. Så, har vi klivit av och kylt ner oss lite grann på hotellet. Jenny kissa. Japp. Yep. Ja, skönt. Nu ska vi leta oss ner. Jenny har någon butik att gå på. Men sen ska vi få oss någonting att dricka och kyla ner så det är hett. Ja, vi går på Sara. Yes. Då tar vi Sara. Testa engelsk. Precis. Åkte den här bussturen precis. Det är 33 grader idag. 33 grader. Så. Och då har vi det ölsugen. Ja, alltså jag tror att man kommer vara... Just nu känner jag mig ganska kall. Jag hade på kallvatten på armarna och benet. Man kommer vara kall i kanske 20 sekunder till. Sen kommer man att svettas. Så jag tänker att snart slut filmat. Då bryter man ihop av värmen. Mycket trafik är det som tusen. Mycket folk kör motorcyklar. Vad var det där? Ja, det borde det bli. Precis. Vi skulle ha gått ner en gata till vänster till och med tidigare, tror jag. Det spelar ingen roll. Nu blev vi krockad på. Sen skulle du ha haft hemma. Det var rätt skönt. Man går lite som man vill här, va? Hejsvejsen.
Ja, exakt. Ja, jag tror vi ska öppna faktiskt. Smita över efter den här. Okej, smita över. Okay. Men ja, vi får se då. Får vi hitta här mest, lite Vans. Nu ska vi se att vi har hamnat. Vi har precis ätit lunch. Lasagne. Och vad var det du åt i lunch? Skånsk pasta. Jättegott var det. Ja. Och nu är vi här. Pantheon. Pantheon. Nej, jag vet inte. Häftigt ju. Ja. Vad fan skulle jag haft på dig som hon är framför asiatiska där man. Ja, precis. Inte springa iväg. Stark hund. Mycket fontäner och grejer här. Ja, det är det verkligen. Får man gå in här? Jag vet inte. Kostar säkert. Ja, stort alltså. Ja, det var verkligen. Det är jävla pelare. Ja. Vill du gå in och kika eller? Eller vet jag, alltså, jag vet inte vad som är inne ens. Inte jag heller, jag ska se. Det här var i alla fall exit. Får man in här. Och där är hästarna. Jag tror det hade blivit kväll, ja. Jag fick den känslan för det var lite kylt ett tag. Men det är ju... Klockan är 20:03. Exakt. Snygg!